Här sitter jag med en ny liten dator som heter HP Spectre Fold. Och det här är tre datorer i en faktiskt. Så här ser den ju då en laptop som är ganska tjock när den är ihopfälld. Den är också hyfsat tung, men den har faktiskt lite tryck, så att det kanske är värt det faktiskt. I det här läget så då kan man ju då surfa på en väldigt bra hemsida. Men och funkar bra i knät och så här, lite tung på toppen, men det kommer vi till också sen. Men man kan få lite mer skärm om man känner för det, för man kan ta det här tangentbordet och flytta ner det lite grann. Så man får mycket mer hemsida. Eller så kan man ju liksom lägga en skärm här uppe och någonting annat här på den här delen. Den här tangentbordet är då tvådelat som ni ser, lite flexibel. Så att den kan då vara så och faktiskt lite smart som en liten backe. Så man kan ha händerna på och faktiskt använda, fortsätta skriva medan man har all den här skärmen. I det här läget så är det 12,3 tum och i det här läget så blir det då lite mer. Jag vet faktiskt inte riktigt mer. Men tar man bort det helt och hållet så blir det en 17 tum. Och då blir det ju en jättestor tablet. Kolla, härligt ändå. När man börjar se lite dåligt så kan man ju vara bra en stor laptop. Eller stor tablet menar jag. Och den här går ju såklart också ha på sniskan så. Och ja, den är ju verkligen gigantisk. Den går att toucha såklart och köra med tangentbordet. Man kan också ha en penna som fäster så på sidan bara. Och den här laddas automatiskt när den sitter fast vid enheten. Så man behöver inte koppla in den eller ladda. Alltså. Den har också ett sista trick. Det är att den har här bak så har den en litet stativ tänkte jag säga. Men en litet... lite sån där så man kan ställa ner den så och ha den som som en desktop helt enkelt. 17 tummar är kanske inte riktigt dit man vill komma med en desktop, men det är väldigt mycket mer än liksom en 12 tummare och väldigt mycket för en laptop. Så helt enkelt 3N, en desktop på så här. Man kan använda som en desktop och sen kan man ha den som en tablet, en skitstor tablet. Och sen kan man ha den som laptops i två lägen. Ska vi ta bort den här, lägger undan den där. Så, eller så. Smart, och det ser faktiskt ganska bra ut. De här blir ju bättre och bättre, de här vikbara skärmarna som ni vet på telefonerna. Och man tänker ju på att det är en fold här, men i det här läget så skulle jag faktiskt inte säga att man gör det. Den är ju inte på den ledden så att den stör inte riktigt lika mycket när den är på den ledden. Och när den är så här så är det ju väldigt naturligt att den är där eftersom den är i en vinkel helt enkelt. Och när man har den så här så tänker man ju inte på överhuvudtaget. En ganska cool maskin faktiskt som... Villhöver är ju verkligen ordet från här. Den här villhöver jag.